naken förstås. Jag tror polisen kommer att ta mig, då står den. Får jag kläta in det? Jag vill kläta. Stor är det? Var det inte stolpe bara? Ja. Jag vill kläta. Vitsi, det är kallt. Det ska bli såna här bitar på honom. Jag vet inte riktigt. Det är sika äckligt. Klättra högre upp. Du ska ändå... Jag vill att du rör dig rätt upp. Jag söndrar inte. Okej, ja, det där är bra. Det där är bra. Högre run! Run, du är så slem. Jag trycker på din röv. Fiffi Vittu, he 100 poäng per lagmedlem.